Hans Molander, Human Rights Watch. Vilka risker utsätts människorättsförsvarare för idag? Det finns många risker och den värsta är förstås risken för att man blir dödad. Och det finns olika typer av människorättsförsvarare och några av de mest utsatta är miljöaktivister. Folk som kämpar emot stora dammprojekt eller skogsavverkning. Så tittar man på ett känt fall i Honduras 2016, Berta Cáceres, som var från en urfolksgrupp som kämpade mot ett stort dammprojekt. Hon blev mördad, det fick mycket internationell uppmärksamhet och det fäste också ljuset på att en av de mest utsatta grupperna idag för arbeta för rättigheter är de som arbetar för miljörättigheter. Vad kan man göra för att skydda MR-försvarare? Man kan göra väldigt mycket. Det viktigaste är att omvärlden reagerar. Att det finns länder som vågar reagera, som säger ifrån. Och som ser till att vi skapar strukturer för att hålla länder ansvariga när man begår övergrepp. När Saudiarabien beslutar att ta livet av Jamal Khashoggi, som de gjorde i Turkiet, så måste det finnas ett svar för internationella samfundet. En ordentlig utredning, en internationell trovärdig utredning, vem som bär ansvaret och att någon också utkrävs på ansvar till slut. Tycker du att det internationella samfundet reagerar tillräckligt? Nej, absolut inte. Det tycker jag inte. Och det är ibland ganska svårt för att länder som Kina och Iran, de skjuter in sig på ofta advokater, de som för talan för utsatta människor och fängslar dem, trakasserar dem och ser till att göra livet väldigt svårt, vilket är, för den leder till att människors fall eller klagomål mot regeringen inte hörs längre. Så det är något som är ganska svårt och det är kombinerat med en väldigt repressiv antiterrorlagstiftning som vi har sett efter 11 september rullas ut över hela världen och attacker mot fri media där allt färre oberoende tidningar finns längre och journalister också utsätts för dödshot eller avrättas som Nils Horner i Afghanistan. Gör också att det är en som mångfacetterad attack mot de som står upp för rättigheter och det fria ordet. Stort tack!